Yes, då har vi Elias box nummer 2. Panini Anthology. Fortfarande i plasten såklart. Box nummer 3 som du önskade, mannen. Håller jag tummarna för dig. Wow. Ja då. Vi börjar med Thomas Vanek. Full coverage jersey. Numrerad till 99. Sedan har vi en Daryl Sittler. En vanlig Massive Materials jersey. 245x. Ja, snyggt. Här har vi en double coverage på Cody CC. Och på andra sidan är det Matt Pumple eller Pumple. Sedan har vi en Corey Perry. Numrerad till 125. Brandon Dillon. Och på baksidan utav den på samma kort ganska läcker Jason Demers. Tjocka jävlar. Sen har vi 2 autografer. Först har vi en på Keith Jandal. Och sista kortet är Jonathan Drouin. Nice. Och decoys. Thanks man.